Och sen då så har vi en kompis till dig som säger att han kan förstå din beräkning men han ändå tycker att priset vid försäljningen borde vara 20 000 kronor. Det är ju lika många procent upp som ned. Varför är det inte så här då? Jo, när jag beräknar då delar jag på de här beräkningen och så tittar jag på beräkning 1. Så då... Ska jag räkna ett 20% ökning på det här priset 20 000. Och En 20% ökning som förändringsfaktor det är 1.2. Så blir 1,20. Så här har vi då 24 000 kronor. Så efter en 20% ökning så då hade det här konstverket kostat 24 000 kronor. Men sen då så har vi den här minskningen. Sedan kommer en minskning på 20%. Och Då ska ju den göras på det här beloppet. Inte på ursprungsbeloppet utan på det här nya beloppet. Så det är alltså 24 000 kronor. Gånger och en minskning med 20% är en förändringsfaktor på 0,80. Och Då får vi det här 19 200 kronor. Så Det är det här som gör att vi inte får samma, samma resultat. Ökningen, det är alltså 20% ökning från 20 000. Men sen när man gör den här minskningen med 20% så utgår man från det här nya beloppet som var 24 000 kronor på värdet. Så därför blir minskningen större eftersom att man räknar en minskning på ett större tal. Alltså man räknar 20% på 24 000 istället för 20% på 20 000